Välkommen tillbaka till Stacken, jag, Daniel Gustafsson och inte Kim Hindart den här gången utan jag har en gäst med mig, Johan Kristensson, vd på City Network. Hallå hallå. hallå, hallå. Välkommen. Tackar. Vi har pratat i tidigare avsnitt om EU stort, datalagar stort, vi har pratat lite EDPB, GDPR, Cloudact och tagit vår take och spinn på det. Idag tänkte jag vi skulle snacka om att du som egenskap av vd för en svensk målleverantör, lite om din stans, dina åsikter om hur du ser på dessa områden. Tänkte just börja med det här med globala tjänster, lokala datalagar som vi har haft ganska mycket diskussion runt omkring. Vår ambition med våra tjänster är att de ska vara globala, tillgängliga överallt, finnas när som helst och det ska bara, vara, det ska bara finnas. Det är det som är konceptet. Och så har vi alla datalagar som inte bara är regionella och inte bara per kontinent, de är till och med lokala. Exempelvis har vi se i Kalifornien till och med en helt egen datalag som ska försöka konkurrera med USAs egen. Hur ställer man sig till det här som leverantör av en molntjänst? Nej, men det fanns väl en tid för många år tillbaka som jag själv kände att det här med internet är ju härligt för att egentligen så handlar det bara om att få en tjänst att fungera. Det är egentligen ingen som bryr sig var datan hamnar eller någonting utan, utan det ska liksom bara funka. Och då var ganska naivt egentligen på så sätt att sen dess, över de närmsta tio åren så har det skett en enorm utveckling som har gjort att det där globala är kanske inte riktigt så enkelt som jag tänkte då, det vill säga att ladda upp det så funkar det, hela världen kan, kan åtnjuta det så att säga. då. Utan precis som du säger så har det tillkommit lagar överallt. Vi talar ju väldigt mycket självklart om EU versus USA här, blivit naturligt, men det är ju egentligen så att alla har ju sina lokala lagar. Jag kan väl inte säga mer än att det där har utvecklats till att bli en, inte bara ganska, utan en rejält komplex grej så att säga. Det vill säga att en, en, ett Enterprise som har en drös med olika typer av uh, data. Det, det är svårt att klassa den datan vilket gör att det ofta kommer in olika typer av datamängder, eller datasorter ska jag säga, i, i olika typer av tjänster vilket gör att det blir komplext att bygga det helt enkelt så att den här lokala aspekten måste tilltänkas för, för varje marknad så att säga då, samtidigt som du många gånger då vill leverera de här olika tjänsterna. så att Det gäller att hålla tunga rätt i mun och framförallt se till att man, man har god koll på de här bitarna helt enkelt. så att, eh, Vi får alla lägga mer kraft på att se till att vi får den här integriteten att funka. Men det känns som att det är förenligt med hur vi vill leverera våra tjänster? För att, menar, om jag sätter upp en tjänst, då, så att, menar, om jag är ett amerikanskt företag eller europeiskt företag, vad jag än sitter, jag vill, jag vill ju helst nå så stor marknad som möjligt. Och så bygger jag tjänsten på ett sätt som jag tycker funkar för oss i vårt land. Och sen så börjar jag sälja den globalt. Och sen har vi lokala datalager som säger att nej, men vet du det Kanske inte ens går det. Vi, vi har kommit till diskussioner att data är väldigt, ett stort ägenskap av data. Mm. Det har gått att bli väldigt mycket politik i data. Det är ju nästa, nästa guldrush på något sätt. Liksom mm. Hur förhåller man sig till det som leverantör av att om jag vill sälja min tjänst globalt Går det verkligen då? Känner du som leverantör att du har reglerna mer på din sida eller jobbar de emot ditt, ditt ändamål? Om man säger så? Ja, men jag tror att det är jäkligt viktigt för oss allihopa, vad sig du levererar en tjänst eller om du är en tjänstleverantör som vi biten att Det finns en anledning varför de här lagarna kommer till. Om vi tar den personliga integriteten som har varit het, vad sig det gäller Facebooks grejer eller andra bitar. Det här är liksom mycket högre än så. så att säga. Det vill säga att vi går in i en tid där det digitala kommer att vara fullständigt dominerande. Vi vet inte riktigt exakt var det här kommer hamna. Var kommer mina barns data vara? Var kommer andras data finnas? Och hur kommer det påverka oss? Så att GDPR till exempel, som självklart då kanske är lokalt för oss här i Europa, då är en stor lag. Den kan kännas jobbig på många sätt, men den har ju ett syfte att att skapa möjlighet för oss, för oss individer helt enkelt, för att få bättre kontroll över vår data. Och Jag tror det kommer gå ännu mer åt det hållet. Det finns blockchain, det finns mycket annat grejer som kan göra att vi får ännu bättre kontroll på vår data. Men tills tekniken kanske har det där, liksom lockdown så att säga, så tror jag att lagarna blir jätteviktiga. Och tar man då till din fråga om liksom globala tjänster och inte det där, Ja men visst går det, absolut. Är det lite krångligare? Ja det är det. Kan det bli lite dyrare? Ja det kan också bli i form av att du måste kanske då ha olika leverantörer för olika områden och sånt. Tillbaka till min tanke för tio år sedan. Det är inte så att du bara laddar upp det någonstans och så nu kör vi liksom. Tvärtom så har det blivit komplext men att det går, absolut. Men du, du måste vara noga helt enkelt och jag tror att vi invånare, det är någonting som vi självklart kommer uppskatta att det här, det här gör så att de här leverantörerna blir mer och mer noggranna runt det. När vi pratar om molntjänster idag generellt så får i vart fall jag uppfattningen om att man, man ser molntjänster som internationella tjänster. Det är sällan eller aldrig man pratar om europeiska eller ens svenska molntjänster. Det är de stora drakarna, men det är Microsoft, det är Amazon och Google. Utav en förklarlig orsak, de har en jättegigantisk del av marknaden såklart. Men finns det en plats för europeiska leverantörer? Självklart finns det det. Jag skulle till och med vilja säga att eh usch vad det skulle vara jobbigt om, om det här inte växer fram inom Europa. Eh, om man bara tar detta jättehögt så handlar det ju om Europas egna innovationsmöjligheter till andra sidan där det handlar om nationell säkerhet egentligen. Jag skulle vilja säga att eh, EU, det är väl ingen snack om saken, precis som du nämnde, de amerikanska leverantörerna har varit väldigt duktiga. Eh, vi har halkat efter, kallar det 10 och 15 år vad det nu kan vara. EU har tagit upp detta på många sätt. Man börjar vakna och inse att aj, det är ju inte bra att alla plattformarna är på andra ställen. Ofta snackar vi om Amerikanerna, inte Kineserna Nej, och inga andra länder heller för den delen. Men, men um, det är alltså ett helt måste för oss att på ett eller annat sätt, och det kan man dividera hur det görs, då, men på ett eller annat sätt se till att vi får upp företag som kan leverera den här typen av tjänster. Och, och självklart kan det kombineras i olika former då, va? men ja, det finns en plats och det finns självklart jättemöjligheter för många företag att ta den chansen. Det vill säga att de här lagarna är också en möjlighet. Det gör det lite svårare för andra, andra leverantörer vilket gör att Europas driftsföretag som sen skulle kunna ta chansen och ta steg in i den. Då. Så ja, det finns en, inte bara en plats, skulle säga att det är en stor nödvändighet för EUs framtid. Och så kommer det ju påståenden eller uttryck från andra sidan Atlanten, Cloud Act exempelvis, som helt potatis, som jag pratar mycket om. Cloud är ju egentligen helt lokal amerikansk, den ställer sig bara i ett förhållande till hur vi andra egentligen måste förhålla oss till amerikanska tjänster. Men vi är ju extremt bundna idag till Microsoft exempelvis. Men det, det här handlar inte bara om molntjänster, det handlar ju om vanliga traditionell, traditionella sourcingföretag också. Men det finns ju nog inte ett företag i Sverige som inte har någon Microsoft-tjänst exempelvis i sin verksamhet idag. Men när det kommer sådana här utspel från USA och amerikansk stat, vad händer egentligen på marknaden? Vad, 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 vad bör man tänka på? För att helt plötsligt är det ju inte bara att köra och, och köpa. Va? Hur ställer man sig till från som, som europe? Det är som du säger, det har snackats väldigt mycket om den och jag kan väl säga att, kan väl känna att det finns en massa andra lagar som har kommit också. Det är nästan lite det här med lagfatig så att säga som har, som har kommit. Egentligen Cloudax kanske var första i en serie av lagar. Det är klart att Cloudac i sig är problematiskt men jag tittar även på GDPR och sånt som också är problematiskt i, i om vi kallar det för utländska leverantörer baserat lite på, många gånger gör, blir det väldigt krångligt att i mina ögon få full GDPR-compliance till exempel utländska leverantörer av olika anledningar, från, från avtal till internationella transvers till olika saker som ingår. Då. Så att, det har blivit ett väldigt fokus just på Cloud Act och... Det är väl mer då kanske om man tittar mot myndigheter, det vill säga sekretessbelagd data och sånt, där det blir väldigt tydligt att det är ju självklart att det inte är okej okay att en annan stat ska gå in och enkelt kunna ta sekretessbelagd data om man säger. Och därav har ju självklart klarlagt fått en väldigt stor effekt eller medieuppmärksamhet så att säga. Eh, av naturliga orsaker helt enkelt. Så att, eh, jag skulle vilja säga att där kombinerar du då det här med faktum att EU behöver sina egna leverantörer som kanske då fokar mer på lagar och andra bitar som kanske är mer EU-fokuserat eller i grunden har det som utgångspunkt eh, så hade det gjort det mycket enklare för eh, myndighetsämbetet att kunna välja andra alternativ. Det Dels som du säger, det är klart att man ska kunna använda Amazon och dem i de lägena det passar. Men i de lägena det faktiskt inte passar vare sig det är GDPR eller CloudAct eller olika aspekter. Jag menar, CloudAct påverkar ju inte alla. Det, som privat företag så kan det kanske vara okej okay att ja, men för mig spelar det ingen roll om, om datan tas. Så länge jag inte har GDPR-data eller annan data så kanske ja, men då kan det vara okej okay också. Men just, uh, just när det gäller myndigheterna så blir det en enorm konsekvens av detta. i och Om ja, man bara tar en tjänst som Office 365 till exempel. Jag menar, ingen kan klassa sin data där all möjlig data, sekretessbelagd och annat kommer flyga de här tjänsterna. Och det är väl klart att det där blir ju superkänsligt direkt och att det är ju en del i den utmaningen då. Så myndigheterna står väl inför en kanonstor utmaning där och igen tror jag att alla egentligen hade hoppats eller mått bra av att se att det finns då företag som skulle kunna ta upp den pucken och säga att vi vill köra med hybridlösning eller en lösning där vi kör de tjänsterna som passar, där det är lagligt att passa, där jag kanske får en innovationskraft eller något annat som gör att jag skulle vilja använda till exempel Microsoft eller för den delen Alibaba eller någon annan. Då, va? Kina har ju egentligen, där har vi på något sätt en helt annan naturlig eh, återhållsamhet, eller kanske ett bra ord. De har ju liknande lagar, även om vi inte snackar så mycket om den typen av leverantörer. Då, va? Färre använder de självklart, men de har också väldigt stor innovationskraft i sina tjänster. Och det har väl egentligen mycket med historia att göra, det vill säga att vi har använt Microsoft och IBM och alla de amerikanska kusinerna, om man får säga så, länge och väl. och Det har varit en naturlig del av Europas satsning. Det är en utmaning och jag tror enda lösningen är faktiskt att Europa börjar eh, investera i, i infrastruktur som vi har här i Europa och dessutom får då valmöjlighet. När det kommer uttalen från svenska Esam exempelvis som varit en het potatis, stor debatt och många som är ifrågasatt hur, hur rimligt det var med att uttrycka sig så starkt som de ändå gjorde av att data skulle anses röjd om den var klassificerad hemlig och den nu i internationella målleverantörer. Med sådana typer av uttryck och sen dessutom EUs EDPB som i princip ställer sig bakom och säger att de håller med om att GDPR och CloudHack inte är förenliga med varandra så den risken är då påtagligt sann. Enligt dig finns det en risk för att man blir rädd för att börja köra molntjänster när sådana här uttalanden kommer? Alltså, oftast när man säger molntjänster så är det två leverantörer. Det är Microsoft och Amazon. I alla fall är det min erfarenhet. När folk nämner molntjänster så är det det. Det är väl klart att det kanske, jag skulle vilja säga som så, det ska finnas en respekt för det. Jag menar precis som du har lagar, jag brukar säga det som så, bara för du har pengar kan du, bara för du inte har pengar så kan du inte gå och råna en bank. Va? Det finns en anledning varför vi har lagar och de, de är där för att följa. så Jag, säger då, va? jag, jag tycker det skulle vara väldigt eh, ledsamt om det skulle vara som så att, att Sverige kan liksom inte leva vidare eller innovera bara för att en eller två leverantörer inte kan använda sig precis allting. Va? Nej, jag tycker inte att eh, man behöver vara rädd, men däremot ska man ha respekt och börja lära sig. Det finns en anledning till det och jag, jag tycker de här uttalanden som har kommit om vi, om vi sätter det på sin spets så är det väl ganska naturligt. Om du har säkert testbelagd data, jag, jag, tänker som, jag tänker som en EU-medborgare här, jag, jag sätter ju att självklart stat och myndigheter och kommuner, de, de sätter jag i en klass där de måste tänka på väldigt mycket. Annan sak är om du har provat företag där du kan göra lite vad du vill så att säga. Va? Men där sätter man ju ett, en, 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 ett, de har ett visst förtroende där man utgår från att de hanterar det här på rätt sätt och självklart följer lagarna. Och jag menar Mellan dig och mig och vem som helst, om vi nu då har viktig data som vi sätter den här sekretessbelagda stämpeln på av en anledning självklart. Det vore väl väldigt konstigt då om vi tycker det är okej okay att en annan stad kan gå och plocka den datan lite hur som, de hur som helst. Och kanske ännu mer chockande att det finns eh, individer inom myndighet och sånt som faktiskt kanske då känner sig stark för den här innovationskraften som kanske då målet som vi nu generaliserade det, finns eller får så att säga då. Va? att de då på ett eller annat sätt tycker att vi tappar vår innovationskraft där. Jag tror vi får vända på den och säga så om vi känner som så så måste vi se till att det finns tjänster som då är lagliga för våra myndigheter och erbjuder samma innovationskraft då som, som till exempel Amazon och Microsoft erbjuder sina tjänster. Så att, nej, jag tycker nästan tvärtom. Det är konstigt att vi reagerar så hårt på någonting som egentligen är en självklarhet. Jag menar, hade vi varit i krig nu, hade det varit okej okay? Att vi skickar ut vår data till andra stater och tycker att ja, men det behöver vi ändå. Nej. Jag tycker de kom med ett uttalande, det var starkt, uh, uppenbarligen fick de medhåll då från, från EUs uh, uh, sida så att säga. Uh, och Jag tycker vi ska göra istället för att kanske då gräva ner oss och, och tycka oj vad jobbigt det blev. Så Vi, vi får titta på hur, hur löser Sverige och framförallt hur löser EU det här framåt. Jag tänker. Vi är ju i ett läge där vi är hårt beroende av amerikansk mjukvara på då idag. EU har väldigt få leverantörer. Vad skulle det krävas för att få igång europeiska företag att bli relevanta på den här marknaden igen? Ja, men det är väl en jätteintressant fråga om man säger. Va? Jag kommer precis från Kina, jag var på Open Infrastructure Summit där borta och en sak som förvånade mig var att det satt en del högt uppsatta politiker. Man har kanske till och med vissa fördomar om vissa länder på ett eller annat sätt men jag blev väldigt förvånad över hur öppet man talade om sin begränsade innovationsförmåga internt i Kina och hur starkt man trodde på open source som en källa för att låta många företag och många entiteter kunna bidra till att låta Kina kunna florerar på ett helt annat sätt när det gäller att skapa egen innovation så att säga. Jag skulle nog vilja säga som så, det finns ju flera sidor på den, det, det, det myntet och den frågan. Va? Å ena sidan så tror jag till exempel att open source och anamma det och försöka lära sig runt det, Det är inte bara EU och, och eh, Enterprise generellt sett EU engagerar sig med. jag tror det är en aspekt. Jag tror att EU faktiskt gör många bra saker redan idag, man har börjat förstå utmaningarna i form av både nationell säkerhet men även innovationsfrågan. Det är ju som så, liksom skulle all data hamna hos ett företag, först och främst vi är det aldrig bra med till oligopol. Det där kan ju bli väldigt jobbigt i framtiden för allt och alla. Det har vi ju sett tidigare om man säger. Va? Sen kommer nationella aspekter, säkerhet och andra aspekter in i det då. Och då har ju nu EU faktiskt med ganska stark hand, vilket inte EU alltid gör eller Europa alltid gör, har man ju visat att det här är inte okej. Okay. Och Jag tror faktiskt den delen är jätteviktig för att då visar man ju dessutom företag även som oss på City Network att Nej, men här står man fast och vi kommer hålla på våra lagar. Det finns ju de som tycker att vi ska ändra våra lagar så vi kan skjuta ut all vår data till andra leverantörer. Och Håller man då fast på det här så ger ju det en grogrund för den innovation som behöver ske i EU där många företag kan ta ett steg upp och självklart bidra till att skapa en situation som är hållbar för oss inom EU. Men du, har ju, du har till exempel tyska finansministern och motsvarig Frankrike som nu startar det här gaia x projektet till exempel. Men där ser man att tyskarna och Frankrike de ser ju att oj, det här är ju inte bra. Alltså. Vi måste på något sätt göda EUs marknad för att få fram flertalet leverantörer kanske inte i Googles eller Microsofts storlek men flertalet leverantörer som kan ge en grogrund för den innovationen. Då. Så ena sidan så tror jag att hålla på de här lagarna, vara tydlig och skapa riktlinjer för oss som jobbar i branschen och andra sidan så tror jag personligen då själv att det är väldigt svårt för varken Enterprise eller mindre företag idag att tro att man ska utveckla mjukvaror på ett sätt som, som man kanske gjorde förut. Jag tror att vi gör nog en, en, en smart drag i att bli bättre på att engagera sig i open source och kunna utnyttja det på ett bättre sätt både i stat, kommun och självklart även enterprise runt om i Europa. Tror du att det finns en risk att EU blir lämnad utanför på något vänster? Om vi skulle, att vi blir för beskyddande av vår egen, egen egendom så att säga med tuffa datalagar, det blir tufft att etablera sig i Europa. Finns det en risk att vi hamnar utanför eller är vi, är vi med i matchen så att säga? Men jag tror risken är större, jag läste en artikel från Brasilien häromdagen där man sa att oj, det ser ju ut som att vi bara kan bli en apputvecklare i framtiden. Det vill säga att all data sitter hos ett fåtal leverantörer med den datan så blir det nästan omöjligt att konkurrera så att säga. Vilket gör att vi ska vara jättestolta över Spotify, självklart fantastiska grejer. Men det är en väldig skillnad att Spotify eller ha en, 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 en Apple som vid ett drag kan göra så att vår Totala infasthet, inte fungerar. Det fanns en fundering på om man skulle ta bort det här så att inte det funkar längre. Ett litet drag klockan tio måndag morgon skulle kunna få hela Sverige att börja svaja från ett enda företag. Den här artikeln gick vidare på spinna på det. När man väl sitter med all data så blir det väldigt svårt för andra att konkurrera på det. Jag tror inte att vi blir bortkörda på något sätt. Jag tror faktiskt till och med att det är tvärtom. Vi är världens största marknad. Jag tror att med den eh, hårdföra hållningen så att säga så ger man då den här grogrunden och stabiliteten för, för oss i industrin helt enkelt att kunna börja se att det finns en marknad för de myndigheter och företag som faktiskt vill hålla på lagarna. Och Då tror jag faktiskt att EU, Sverige och andra länder kommer svara med att de här tjänsterna kommer börja byggas och jag tror det kommer hända väldigt mycket de nästa fem åren för att det, det blir väldigt tydligt att den geopolitiska situationen fortsätter förändras på ett sätt som gör att vi har inga val, det här måste fram. Om det sen handlar om att EU kommer börja satsa pengar eller fortsätta med policy och andra grejer som gör att vi får den här tydligheten att den här typen av tjänster eh, har en, en överlevnadsförmåga inom EU. Det, jag tror det kommer vara flera sätt som man kommer göra det på det så att nej, jag tror inte det. Det har kommit en Diskussion även om statligt moln i Sverige. Den diskussionen kommer upp på höger och vänster. Vi ska inte lösa den debatten här för det är en politisk fråga. Jag är mest mm. intresserad av din take på just det här med att man börjar prata om väldigt protektionistisk inställning till att vi ska börja försvara våra egna gränser på något sätt. Att Sverige ska i statliga moln och Norge och Finland ska sitta och i USA att vi ska vi Det går egentligen emot hela den här grundtanken med, med globala it-tjänster generellt. Mm. Mm. Vi löser inte politiken här. Jag bara mest intresserad av din åsikt. Hur ser du på just det här inställningen till att börja skydda sig själv och stänga in sig själv kontra att faktiskt kanske kunna dra nytta av varandra. Ja, men saken är, det är väl lite desperation i det beslutet, det är inte det i form av att, äh, det var ju som, jag menar om du går och snackar med myndigheter idag och så säger att, äh, ja men vi skulle vilja lämna Office 365 för att äh, det var inte mot lagen för det vi, den datan vi skickar. Så blir första frågan, vad ska vi köra då? Det tar ganska snabbt slut, liksom tjoff, vi har inget att välja. Så jag kan väl säga som så här, så jag tror att beslutet runt statligt mål, det kommer lite där, men shoot, vi måste ju ha någonting för nu börjar det bli lite kritiskt. Det finns inga lösningar. Och faktum är att marknaden har inte kommit fram med lösningar lokalt heller, utan vi har ju alla gått all in av liksom. Jag stod naivt för tio år sedan på internet, eller vad det heter nu, mm. i Stockholm. Och pratade brett och givet om att ja, men om fem år så kommer det finnas stora europeiska bolag som levererar infrastruktur som känns på ett väldigt smått sätt och konkurrerar med de här stora. Men allt det har ju uteblivit. Mm. Och om jag får lite hård så har ju det uteblivit för att stat och kommun har ju då tagit det enkla valet och gå rakt in i de här andra målen och framförallt har man då inte upphandlat där de här lagarna har varit en grundförutsättning så att säga, vilket kanske då tar bort vissa andra amerikanska leverantörer, vilket gör då, eller utländska leverantörer om vi nu tar det istället, mm -hmm. vilket gör att de här tjänsterna inte kommer fram. Det finns inga europeiska tjänster på samma sätt. Så jag tror att det är lite ett desperat beslut. Nu måste vi ha de här tjänsterna, vi måste uppfölja lagarna. Vad har vi för alternativ? Hade det suttit tio svenska företag, inte i Amazon skala, men som erbjuder liknande tjänster, det behöver inte vara hela vägen klick klick för AI utan det kan vara liknande tjänster som är skalbara men automatiseringsbara så man kan gå igenom sin digitala transformation på ett vettigt sätt. Då tror jag inte den diskussionen har varit lika het. Däremot kan jag ändå säga att jag tror att staten ska ha ett antal privata mål. jag vill, jag vill kalla det för privata mål med sån ett stort monolitiskt liksom, statligt mål ett antal privata man i olika städer med kanske olika funktionalitet och andra bitar. Jag tror det är en naturlig väg ändå för jag som svensk medborgare skulle nog gärna vilja se att staten ska kunna ha kontroll på viss typ av data. Men sen är det ju självklart busviktigt att det kompletteras med kommersiella tjänster som då håller på de här lagarna som har kommit fram. då. Va? Så att... Jag tror att det kommer finnas varianter av det helt enkelt men jag hoppas i alla fall att den kommersiella sidan kommer ta fart och viktigt då att staten inser att man, att man måste självklart göda den marknaden. Man kan inte bara ta det enkla beslutet och säga mm. men kan vi inte bara alla gå in i denna för det är ju det alla andra gör. Liksom. Så någonstans kommer det det är lite som vi brukar säga här, ibland får man dra av plåstret helt enkelt. Det kommer svida lite för att ta sig ur den. Men, men jag tror det är helt enkelt ett måste. Skulle du vara för att man hade som någon form av krav att vid upphandling av it-tjänster av svensk stat, myndighet att man tittar på, eller till och med EU, att man tittar på europeiska leverantörer för internationellt? Jag ser, ser vi svenska och europeiska leverantörer i de här upphandlingarna? Ja, men det är väl en bra fråga. Jag brukar väl alltid egentligen tänka tvärtom. Liksom, man ska välja den leverantören som, som är rätt för det jobbet så att det blir bra för medborgarna på alla sätt. så att säga, va. Men sen är det ju lite, det är ungefär som fighten med att få in fler kvinnor i, i styrelseposter. Liksom. Ja, vi börjar snacka om kvotering där för att det händer liksom inte. Jag är inte för kvotering i sig va, men händer det inte någonting så tror jag att staten måste verkligen visa kraft i det. Det är väl ett sätt att göra det. Men jag kan nog känna att så desperata kanske vi inte är ännu. Men däremot skulle jag gärna vilja se staten väldigt tydligt, Kammarkollegiet eller humöver som kan komma med vissa upphandlingar där det finns tydliga riktlinjer, där de här kraven som nu är ett måste för nästan alla myndigheter på ett eller annat sätt, man ska veta att sekretessbelagd information det finns överallt runt omkring oss och staten har det överallt. Att man då tar med det och man tar det på allvar, men inte nödvändigtvis utesluta någon. Jag tror direkt där kommer du se att det finns europeiska leverantörer som kommer hoppa upp och säga, men vet du vad, det där kan vi faktiskt leverera. Och då tror jag att det blir nog mer ett naturligt val att man hittar europeiska leverantörer, mer så att man kanske då på ett eller annat sätt kvoterar eller förbjuder eller vad det nu kan vara. Men visst, skulle det krävas, så kan jag nog säga som så att som EU-medborgare kan jag ju känna en viss otrygghet i att vi inte har den här kapaciteten själva. Och det skulle jag vilja säga, att med möjligt undantag av Kina och USA då, då är Tencent och Alibaba Kina som är stora nog kanske, va? med undantag av de två länderna så har de nog precis varenda andra land som har samma utmaning just idag återkomma till den artikeln som Brasilien då skrev, liksom att shit vad är det som händer här och hur kommer det då te sig i framtiden så att säga. Som en avslutning, sista frågan, är, hur ska vi förhålla oss till den stora internationella branschen som kallas för it-industrin idag? Nej men Det finns väl bara ett svar på den, det är väl klart att vi måste satsa och liksom se till att vi kan vara konkurrenskraftiga i framtiden. jag menar Ska vi helt ärligt så ser man att det på riktigt hög nivå så är det faktiskt som så att vi står lite på spel. Om man nu ser detta som du började med att säga, liksom, liksom data är det nya svarta liksom, oljan och alla de här bitarna. Då, va? då är det bara som så här att har vi inte alla delar i den här stacken så, så, så kommer det bli allvarligt för oss. Och då menar jag liksom, det är på, på, på många olika nivåer. Tar man detta tillbaka till 2006 när AVS startades och 2007 kom iPhone. Från 2006 har Europa tappat precis allt. Vi var ganska stora på det mesta. Vi hade mobilplattform och allt möjligt. Va? Idag så äger man ju infrastrukturen, plattformsbitarna, många gånger SaaS as a service, liksom, eller software as a service lagret. Visst, vi har Spotify, vi har ett antal coola tjänster så att säga. Men för att vara världens största marknad så ligger vi hopplöst efter. Så att jag skulle vilja säga som så här, det här är upp till både politiker och vi eh, som bor här så att, säga, att, att att hitta vägen framåt. och den, Det finns bara ett, ett håll och det är att satsa. Det låter bra. Tack Johan för ditt deltagande idag. Stort tack att du tog dig tiden. Tackar. Har ni frågor ta oss rörande avsnittet eller vill ni veta mer om Johan Kristensson och vem han är? Kolla på vår sida citynetwork.se stacken.